Sebastiana. Heie. Timmy Carl Bertilsson, 1995. Yes, precis. Gör min egen YouTube-vlogg-kanal, Sluge under Sofia. Just det. Nu ska jag sista datumet idag. Ja, innan jag åker då. Just det. Sista låten heter Diggar dig. Just det. Artisten heter Nicke och Nilla. Det är det jag gillar för favorit. Idolartist. Just det. Ja. Nu är gamla. Nu sista gamla del 28. Just det. Nu ska jag fortsätta Spotify spellistor, Timmys egen bästa lista. Det ska jag fortsätta med det. Just det. Och YouTube spellistor också. Ska fortsätta då. Just det. Det. Och jo, det vill säga nu ja just det om du vill prenumerera på min kanal, just det. Läcka, skicka alla länkar studio till mig snäll. Ja, tack. Och ett till. Du skriver kommentera om här videon och om här är låten till också. Eller så. Just det. Och ett till. Jag ville bara säga att skriva kommentera om kärlek, ett par, det också. Ni kan skriva om det till mig, just det. Och ett till, och sista till, det är livet, ni kan skriva om det. Och alla sådana. Alla snälla orden jag har sagt så till för Kiddy-studio-appen skriver in där också. Det är för att om alla vet om Kiddy-studio-vänner, nya vänner där är till skriver in på den här kanalen till mig. Just det. Det är jättebra för det. Ja. Och ett till. Nu har jag lovat min tjej, flickvän, Karin. Hon vill ringdagen med mig hela tiden. Och ikväll, grupp 1, har vi pratat om idag. Just det, lite stund var det. Sen ska fortsätta sen om vid under helgen då. Det är jättebra för det. Ja. Och ett till. Det vill säga. Just det. Sök på mig, Timmys videokanal, Kroken och Sofia. Just det. Sök på det om alla nya tittarna, vänner, alla kan se om den här videon nu. Nu kör vi om här låten, för nu. Ja. Nu kör vi. Du är den skönaste som jag finns. Du är den finaste jag vet. Du har allt det där som alla.
hår och bruna ögon. Ett leende som gör att allt blixtrar till. Och om jag vågar gå fram till dig och fråga om du vill. Men här står en bit på avstånd. Du är den som alla andra vill ha. Och om jag vågar gå fram till dig, vad ska jag göra då? Ska jag gå någonstans? Har jag någon chans? Du är den sönder jag finns. Du är den finaste jag vet. Du har allt det där som alla älskar sig. Hej! Tycker dig! Du brukar säga ta det lugnt, försök att verka cool. Alldeles som jag vill att krama dig. Om jag bara hade mod till något jag ses ibland på rasten. Ingen annan ställer blickar till liv. Och om jag vågar fram till dig och frågar om du vill. Jag går någonstans. Jag är där. Du är den sönaste jag finns. Du är den finaste jag vet. Du har allt det där som alla önskar sig. Hej! Lycka dig. Du är den finns. Du är den finaste jag vet. Du har allt det där som alla önskar sig. Hej! Lycka dig! Men just idag så hände någon till mig. Jag fick en lapp, den var skriven utav dig. Stort här. Du är den varm, du är söder, du finns. Du är den finaste jag vet. Allt det där som jag önskar sig. Vet du? Tycker det där sönder det finns. För du är det finaste jag vet. Du har allt det där som alla önskar sig. Hej! Tycker det där sönder det finns. Det finaste jag vet. Du har allt det där.